Nu är vi i Shorakuji-tempel, som är ett väldigt litet tempel som är berömt för den vita buddha-statyn som är bakom mig. Och den är vit för att den är gjord av benmjölet från avlidna. Och den väger 1,5 ton, så det är verkligen ganska många människors ben som den är gjord av. Och ja, det är väldigt fascinerande och lite läskigt.